Hej, det här är Lise och Rickard, Kennelborgskana i Sverige. Vi föder upp hundar av rasen Borzoi. och det här är Shetland Sheepdog, halva. Det har vi gjort, du skaffade din första Borzoi 1988. Och sen hade vi vår första kull 1993. Och sen dess har det blivit 36 kullar tror jag och totalt 216 hundar. Och av dem hittills så 107 stycken blivit champions. I 30 olika länder. Ja, 31 till och med fick jag till och med att räkna rätt. Har vi fått upp hundar som har blivit champions i 31 olika länder. Det är... Alla kontinenter. Ja, jag tror inte jag kan räkna upp 31 länder om jag försöker. Vi ska åka på hundutställning. Och tänkte att det kunde vara kul att filma lite från vår resa med allt från förberedelser till själva resan och utställningar och sådär. Så att det ska vi göra, nämligen när vi åkte till Crufts. Vad är då Crufts för den som inte vet? Det är ju världens största och mest kända hundutställning skulle jag säga. Och den startades av en man som heter Charles Cruft i England och första utställningen hölls redan 1891. Så det är en anrik hundutställning. Och redan då första gången så var det över 2000 hundar anmälda. Det tycker jag är lite imponerande faktiskt, 1891. Så jag har ju vuxit så nu för tiden är det drygt 20 000 hundar anmälda varje år. Och den hålls över 4 dagar och det är i staden Birmingham i England så det är dit vi ska ta oss så småningom. Och det kommer folk från hela världen som ställer ut hundar och tittar på hundar och sådär. Så det är en jättestor grej i hundvärlden. Så att ni får gärna följa med oss på vår resa. Då är det ju så här att Crufts är inte som vilken hundutställning som helst. Utan det är lite speciellt. Saker man måste tänka på för att om man ska åka dit. Jag tänkte jag har en liten checklista här som jag tänkte jag skulle ta de viktigaste bitarna i alla fall. Bland annat så måste ju, för att få åka dit med en hund så måste den hunden vara kvalificerad. Det är inte som en vanlig utställning man kan åka med vilken hund man vill nästan. Utan hunden måste vara särskilt kvalificerad för att få delta på Crufts. Och då finns det ett antal hundutställningar över världen egentligen som är Cruft-kvalificerade. Man har bestämt i förväg att på de här utställningarna kan man bli kvalificerad då. I Sverige brukar det vara My Dog i Göteborg eller Stockholms hundmässa tror jag oftast. Det kan nog variera lite men det brukar vara så. Men det finns över hela världen sådana utställningar så man behöver inte vara i Sverige man blir kvalificerad. Och då är det ju så att det är bästa hane, bästa tik, bästa juniorhane, bästa juniortik. Det är de som kan bli kvalificerade på en sån utställning. Och lyckas man inte med det så är det så att har man en internationell utställningschampion, att hunden är det, de är alltid kvalificerade så den kan man alltid anmäla. Så det kan vara bra att veta om man inte visste det. Nästa steg för att få tävla med hundar i England överhuvudtaget, hundställningar, agility, vad det nu kan vara, så måste ju hunden liksom registreras hos engelska kennelklubben och få ett ATC-nummer. ATC står för Authority to Compete, alltså man har tillstånd att få tävla i England. Och det gör man via engelska kennelklubbens hemsida och så kostar det några pund också. Men sen gäller det resten av hundens liv så att man kan åka med den flera gånger om man vill det. Sen när man gjort de delarna, det här tar ju några veckor att få sådana här godkänt. Det är inget man ska börja med veckan innan sista anmälningsdagen. Då är man för sent ute. Man börjar göra sånt här i god tid. Men när man har gjort de delarna då kan man anmäla till utställningen på en hemsida. Ett företag som heter Fosse Data. De brukar sköta Cruft och så en massa andra utställningar också. Sen då för att få lämna Sverige egentligen så åka ut i Europa så behöver man ett EU-pass till hunden, alltså ett sällskapsdjurspass. Så det måste man fixa. Och hunden måste ju vara rabiesvaccinerad också.
Det gäller ju inte bara terrängen, det gäller så fort man ska ut i Europa och åka. Och då måste det gå minst 3 veckor efter att man har vaccinerat den innan man åker in i något annat land. Till England då, när man kommer från Sverige, så då ska hunden vara avmaskad. Det måste göras minst 24 timmar innan man åker in i England. Och högst 120 timmar, alltså 5 dygn. Så att det måste man planera in, man måste veta när man åker in i England och planera in den här avmaskningen då, för det ska in i hundens pass också. Och sen behöver man planera sin resa helt enkelt, hur man har tänkt att åka och var man ska åka in. Ska man ta tunneln mellan England och Frankrike eller ska man ta någon båtresa och så här. Därför att det är vissa resor som är godkända att komma in med hund. Man kan inte åka in var man vill. Så behöver man kolla upp. Det finns en hemsida här. Och där kan ni läsa mer om sådana här saker då. Men det här var de punkterna som jag ser som viktigast att ha lite koll på. Så man liksom börjar i god tid med att skaffa de här grejerna. Annars är man lite sent ute. Lycka till! På tal om att planera sin resa så ser vår plan ut på det här sättet. Vi bor ju då där uppe utanför Stockholm. Och Birmingham ligger här i England. En bit ovanför London. Så att vår plan är att åka ner till Malmö. Ta bron över till Danmark och sen genom hela Danmark. Ner till Flensburg i Tyskland som ligger precis vid dansk-tyska gränsen. Och dit åker vi första dagen. Det är i princip 100 mil. Sen sover vi där. Sen åker vi vidare dag 2. Från Flensburg ner genom Tyskland. Passerar Nederländerna en bit här nere i hörnet. Och sen genom Belgien och slutligen in i Frankrike till Calais. Sen tisdag morgon då tar vi tunneln mellan Calais och Folkestone som det heter över till England. Och själva tunnelresan går på en dryg halvtimme. Och sen får man köra upp en 3,5 timme tar att köra upp till Birmingham då. Så vi kommer upp dit på någon gång mitt på dagen på tisdag. Så 2,5 dagar ungefär resväg. Sen ska man ju tillbaka igen efteråt. Så att vad står det här? 227 mil ungefär. Enkel väg. Så att ja, det tar sin hela stund. Men det är i alla fall planen. Tunneln är en godkänd rutt att åka in i England med hundar på i alla fall. Om man ska gå bra på en utställning då bör ju hunden få träna lite grann. Att de vet vad det handlar om. Framförallt så brukar det vara just att det bara springa runt och runt. Inte alla hundar förstår. Vi ska bara springa runt och runt. Vi ska inte springa någon annanstans. Sen träna på de här olika momenten man får göra på en utställning. Och det börja träna hemma med bara hunden är en bra början. Sen får man ju kanske utveckla det och gå på ringträningar och sånt. Man får träna på tillsammans med andra hundar också. När jag ska börja visa någon som inte varit på utställning så jag tränar några minuter varje dag. Kanske senast veckan innan utställningen börjar. Eller utställningen är. Det gäller att hålla på för länge heller så att man tycker att det är tråkigt. Jag är nöjd med hunden har betett sig så gör inte jag med sådär. Så man upprepar det varje dag som sagt. Så man börjar förstå vad det handlar om. Eller hur? Vad håller du på med? Ja, jag undrar vad ska jag få kläder på mig. Jag har ju en här. Kanske lite. Du kanske ska välja namn. Då blir det fin. Kommer i samma. Jag kanske ska byta. Det blir bra. Jättefint.
Då ska vi ge hundarna lite mat. Matar hundarna 2 gånger om dagen. En gång på morgonen. Får de lite mindre, ofta torrt. Och sen på eftermiddagen och kvällen får de mer mat upplätt. Borsoi kan vara kinkiga när det gäller mat. Inte alla är inte det, men en del är lite det. Så det gäller att hitta ett foder som tycker om helt enkelt och håller ett bra hull på. Det är svårt att, vi brukar ju råda våra valpköpare vad som funkar för oss. Men det är svårt att ge generella råd. Vad jag inte tycker man kanske funkar på borsoi, det är spannmålsfria foder. Jag tror borsoi behöver lite kolhydrater. Hålla hullet. Sen får man hitta rätt mängd. Alla varv kan inte äta lika mycket som havet till exempel. Eller tvärtom. Utan det gäller att hitta en mängd som håller sig bra i hull helt enkelt. Att vi har lite olika mängder. Vi har också olika foder, några stycken. En del har självservering. Kom. Vi tar och kör lite mat här. För att få åka in i England när man kommer från Sverige så ska ju hundarna vara avmaskade också. Det ska göras minst 24 timmar innan man åker in i landet och högst 120 timmar innan, det vill säga 5 dygn. Vi kommer åka in tisdag morgon, idag är det fredag, så att det vill säga om 4 dygn. Så det är inom tiden. Det måste ju såklart göras hos en veterinär som också intygar i hundarnas pass att det är gjort. Så det är det vi ska iväg och göra nu. Så, då ska vi ut och springa lite grann. Det är rätt kallt och blåsigt idag så att jag är jättesugen kanske på så. Men hundarna behöver ju gå på. Jag har bra kondition även på tävlingsringarna. Men om man har en ganska stor gård och man kan springa och leka och så gör de oftast inte det med jättestor utsättning. Det är kortare stund men inte tillräckligt tycker jag för att bygga kondition och muskler. Därför tycker jag att man behöver ta med sig lite längre svängar. Ja, precis. Hundarna tycker det är roligt och jag tycker att de har en ganska speciell kontakt man inte springer med dem. Det är roligt att göra saker tillsammans. Jag tycker man får tillbaka den i utsändningsringen. Att de förknippar det med något roligt och liksom vana att springa med och sådär. Jag kan ju tipsa om att ha ett sånt här löparbälte och hålla dem i handen är inget alternativ egentligen. De här är ju tjocka och vadderade, stretch, jätteskönt att ha istället för att springa och hålla en hund i koppel. Sen är tipset för mig att inte ha det uppe i svanken. Nu bryter ryggen av sig, alltså få ner det på höfterna lite stadigare. Så jag brukar köra med 2 hundar i taget. Då sticker vi väl iväg. Nu har vi börjat bada hundarna då. Det är inget man ska fuska med. Man kan tycka att hunden ser ren ut och man kan behöver nog inte bada. Men det är synd som har kommit till utställningen sen. Vi ställer upp alla andra hundar och ser man på en gång om det är någon som inte har badat sin hund. Shampoo finns det gott om att välja på. Så mycket som helst, olika prisklasser. Jag kan inte visa vad jag har för shampoo tyvärr för att jag får inte betalt för det. Men en sån här flaska går på 1200-1300 kronor. Då kan man späda den upp till 10 gånger tror jag. Jag brukar späda 4 gånger. Och då räcker den här i princip ett år för oss. Och vi åker ändå på mycket hundställningar. Bada inför varje helg. Jag kan tipsa om den här lilla flaskan. Där du bara blandar ihop det här schampot med vatten. Det är en sirapsflaska. Om man köper sirap så kommer ju sådana här flaskor. Jättebra för de läcker inte. Sen tar man om och sprutar med. Och
börja schamponera hunden, så det tycker jag är superbra. Men nu så är det bara att köra bada och sen ska de skönas och grejer som också. Vi ser vad Lisa gör här för någonting. Hon är på att packa. Ja, jag håller på att packa nu. Ganska mycket man måste med. Här ska vi bo i en vecka nu ungefär. Kommer vi ha 3 hundar här under våran säng. Och så kommer vi ha en hund uppe på sängen i buren här. Och bara Scania-mobilen börjar bli färdigpackad nu. Och här bak kommer hundarna ligga sen. Oj, det är ingen hund. En människa! Det är här du ligger och låter dig. Här kan hundarna kolla in till oss. Ja, det blir bra. Men då åker vi då. Ja, då lämnar vi det vintergråa Sverige och väntar oss på torsdag 15 grader och sol i Birmingham. Det är väl bättre. Kommit till Tyskland, kom fram igår kväll, precis röstat tunnlarna. Sen ska vi gå in och shoppa lite här på Scandinavian Park. Vi går för Scandinavian. Vi shoppar på en gång tycker jag, va? Det går så fort på autobahn. Det som är intressant är att när det blir sådana här långsamma köer så vet folk precis vad de ska göra. Vänsterfilen går ut så långt de kan åt vänster. Mittenfilen håller sig till höger så mycket de kan. Då bildas en gata emellan för utryckningsfordon. Det är ju rätt smart. Ja, då länder vi till Nederländerna.
Netherlands. Hade Så har vi stannat för en paus i staden Brygge i Belgien. Vi har gått om rastplatser längs de europeiska motorvägarna, men jag tycker inte de är så trevliga. Här är faktiskt trevligare. Sitta och ta lite lunch, ta en promenad med hundarna. Då är vi nere i Calais och innan vi åker på tåget måste vi gå och kolla hundarnas papper. De har med sig passen och hundarna och så vill de även se boardingkortet till hunden. Så jag hoppas vi har koll på alla papper nu, så går vi in och kollar det. Sådär, då är vi klara. Kom nu. Det gick ju bra, det är alltid lite spännande. Även om man vet att man har koll på papperna så skulle det vara ganska snopet att vi stoppade och inte får åka längre. Men vi hade koll, så då kan vi åka vidare. Ja, undervattenståget ser ju rustikt ut. Och utställningen är ju imorgon på torsdag, men ikväll då ska vi på fest. Nämligen en fin gala som heter Oscars. Och ja, namnet anspelar ju på Oscars då. Det här är en gala för hundar och allting har med hundar att göra. Man utser vinstrikaste hund i England, vinstrikaste uppfödare. Men också har man röstat fram som bästa rasklubb och den typen av saker. Så att, det ska bli spännande att se vad det handlar om. Vi har blivit ditbjudna av våra vänner här i England, Lisa och Dino Catalina, som genom sitt företag är med och sponsrar den här galan. Och pengarna som galan drar in, det går ju till hundars bästa kan man säga. Det är forskning för hundar eller bidrag till sådana som tar hand om hundar och den typen av grejer då. Och det är en riktig gala, det är smoking som gäller för herrar, långklänning för damer. Och smoking har jag aldrig ägt hela mitt liv, så att det blev till att införskaffa en sån dag. Men det ska bli kul att få klä upp sig lite grann. Och sen har man en smoking som man kan alltid gå på Nobelfesten om man skulle bli ditbjuden av någon anledning. Men det ska bli kul ikväll. And the winner is the Beagle Club. Så, vagnen är packad. Jag är på väg. Det är inte bara jag. Det är några till. Då är vi på plats på Kölft. Här har vi ställt upp våra burar. Nästan 2 timmar kort ska lämna i början, så vi har gått om tid. Men så här ser det ut.
Say hello to the world. Hundarna är lite trötta efter en dag på utställning. Eller hur, oväsen? Är bra här bak. Ja, men man är liksom lite trött. Ja, då är det fredag morgon, dagen efter Crafts. Och vi sitter här och tar lite lugnt. Och, tyvärr så var det inte jättemycket filmat på utställningen igår. Därför är det lite svårt att hinna med och filma och visa hundar samtidigt. Men dagen gick bra tycker jag. Vi hade en jättebra dag. Utställningsmässigt. Det var det bästa tik. Ava. Fick CC eller CC då, Challenge Certificate, som är Englands motsvarighet till CERT kan man säga. Men Ava är ju redan champion. Precis, hon är champion. Ja. Men Fast då- de delar ju ut CC till bara BIR och BIM oavsett om hunden är champion eller inte. Just det. Mm. Och då blir det är svårare att bli champion då, för certet går ju liksom inte vidare som det gör i Sverige till exempel. Och en hund kan plocka cert hela sitt liv, eller cert CC hela sitt liv egentligen, så länge den visar så att man kan få väldigt många CC. Man har en bra hund här. Men bästa tik, det var ju 120 borsoj totalt ungefär där. Det är vi jättenöjda med. Jag hade en tik till yearling class då, som är för hundar som är mellan 12 och 24 månader. Lilla oväsen som kom 5 där. VHC, Very Highly Commended, tror Just jag det det. står för. Mm. Och sen hade vi Sukhoi, veteranklassen. Hon vann veteranklassen. Och på hanensidan gick det också bra. Där hade vi 2 som gick i open class då. Och open class är ju, man har ju ingen championklass i England. Utan championhundarna går open class tillsammans med andra hundar. Så det blir ofta en stor klass. Jag tror det var ett 20-tal hundar igår. Och Lysander var ju 2 i open class och fick en reserv CC. Och sen hade vi Matteo som kommit från Japan. Han kom 3 i klassen. And she remembers Annika Phillips and she remembers Bayat. När man får reserv-CC så betyder det att man i princip blev andra bästa hane då. Det var de hundar vi hade med oss. Mm. Men sen så träffar vi folk då. Det är inte som på en vanlig kennelklubbsutställning hemma i Sverige, utan här är det verkligen folk från hela världen som kommer då. USA, Kanada, Sydamerika, Brasilien var det väl, och Australien, Japan, överallt ifrån. Island också. Ja, men det är verkligen hela världen. Så då är utställningen över och det är väl bara börja köra hemåt. Lilla resan hemåt. Några dagar till innan vi är hemma. Mm. Salut från Savannah.